Hej, jag heter Åsa och jag jobbar på Arbetsmiljöverket. Som myndighet så har vi höga krav på att det material vi producerar ska vara tillgängligt för alla. Därför har vi valt att filma några av våra webbutbildningar. Bygg- och anläggningsutbildningen finns även filmad på engelska. Länken till den hittar du under filmen. Nu kör vi! Välkommen till utbildningen i arbetsmiljö inom bygg- och anläggning. Olyckor och arbetssjukdomar är dubbelt så vanliga bland byggnadsarbetare som hos andra arbetstagare. Orsaken är bland annat fall, belastning, till exempel olämpliga arbetsställningar, tunga lyft, kranlyft. En förbättrad arbetsmiljö innebär ökad hälsa. Det innebär också att arbetet blir roligare, effektivare, billigare. Och det gynnar alla inblandade, byggherre, arbetsgivare, projektörer och byggnadsarbetare. Välkommen! En bra arbetsmiljö lönar sig för alla, anställda, arbetsgivare, byggherrarna och samhället i stort. Inom bygg och anläggning är det särskilt viktigt att skapa möjligheter för en god arbetsmiljö redan vid planeringen och projekteringen av ett bygge. Att minimera risken för fall. Att undvika obekväma arbetsställningar och tunga lyft. Att använda rätt skyddsutrustning och rätt hjälpmedel. Lika viktigt är det att det finns en beredskap för bränder och andra oväntade händelser. Den här utbildningen ger en överblick av punkterna ovan och av vilka regler som gäller. Den berättar också om vem som ansvarar för vad. Tänk på att 9 av 10 arbetsgivare upplever arbetsmiljöarbetet som något positivt. Risker. Olyckor och arbetssjukdomar har under de senaste åren varit dubbelt så vanliga bland byggnadsarbetare som hos den genomsnittliga arbetstagaren. Några av de vanligaste riskerna är fall, tunga lyft, damm och belastning. Arbetsmiljön behöver alltså förbättras. Oftast brister det i projektering och planering. De pressade tidsramarna samt att arbetsplatsen är tillfälliga har också betydelse. Asbest är ett mycket hälsofarligt material som bland annat kan ge cancersjukdomar. Materialet är därför förbjudet för nyanvändning men kan finnas i äldre byggnader. Asbest har bland annat använts som brandskydd i stålkonstruktioner och som värmeisolering i rör och värmepannor. Vid rivning och bearbetning av asbesthaltigt material krävs ett särskilt tillstånd från Arbetsmiljöverket och att personalen som utför arbetet ska ha särskilt utbildning samt tjänstbarhetsintyg från läkare med specialistkompetens. Fall. Fall är den vanligaste orsaken till dödsfall och olyckor på byggarbetsplatsen och en vanlig orsak till skada inom alla branscher. Cirka en tredjedel av arbetsolycksfallen totalt har varit fallolyckor. Lutande underlag, oförankrade stegar och ytor med dålig bärighet innebär en ökad risk. Belastning. Byggnadsarbete innebär ofta hantering av tunga och eller otympliga material som gipsskivor, mursten och murblock. Manuell hantering kan medföra risk för skador om bördan eller lasten är för tung eller för stor, är otymplig eller för svår att få grepp om, är placerad på ett sätt som kräver att man håller eller hanterar den på ett visst avstånd från kroppen. Läs mer om ergonomi på av.se. Kemikalier. Farliga kemiska ämnen är ofta inköpta men kan också finnas inuti eller utanpå andra varor eller material. De kan också bildas på arbetsplatsen, till exempel i form av avgaser eller slipdamm. Stress. Statistik från Arbetsmiljöverket visar att arbetsskador orsakade av stress ökar. Sedan 1997 har arbetssjukdomarna ökat med nästan 4 gånger. Främst på grund av organisatoriska och sociala faktorer. 60% av dessa arbetssjukdomar var orsakade av stress och stor arbetsbelastning.
Svetsning. Vid svetsning finns risker för olycksfall till följd av elektrisk ström, optisk strålning eller inandning av rök och gaser. Det finns även risk för brännskador på grund av svetssprut och kontakt med heta ytor. Ofta uppstår också brandrisk. Finfördelat byggdamm är en allvarlig hälsorisk som kan medföra lungsjukdomen KOL, som leder till att lungornas syreupptagningsförmåga försämras påtagligt. Kvartsdamm är speciellt farligt att inandas och kan leda till att sjukdomen silikos utvecklas. Sjukdomen är obotlig, leder till nedsatt lungfunktion och ökad belastning på hjärt-kärlsystemet. Vid arbete med slipning, borrning och bilning i betong finns risken för att utsättas. Trafik, extern som intern. Fordonstrafik, till exempel bilar och tåg, kan innebära en risk. Det gäller såväl extern fordonstrafik som intern trafik som passerar förbi, genom eller inom området där arbetet utförs. Sådana risker kan till exempel finnas vid vägarbete eller spårbyggnadsarbete, men även vid uppförande av en byggnad nära en gata. Tunga lyft och maskiner. Lyft och transport av tunga föremål kan innebära en risk. En vanlig orsak till olyckor är att lasten inte har stabiliserats och säkrats ordentligt innan kranen kopplas loss. En annan vanlig orsak till olyckor är förlorad kontroll över en maskin eller ett verktyg, till exempel knivar, handborrmaskiner, sågar och slipmaskiner. Tänk på, genom att tidigt planera och välja arbetsmetoder och hjälpmedel kan de flesta risker minimeras. Åtgärda och förebygg. Det finns en möjlighet att minska antalet olyckor och sjukdomsfall om arbetsmiljön förbättras. En arbetsmiljöplan ska upprättas tidigt i projektet och är en viktig del för att förebygga ohälsa och olycksfall. Läs mer om byggnads- och anläggningsarbete, arbetsmiljöplan, systematiskt arbetsmiljöarbete SAM på av.se. Asbest. För arbete med asbest krävs bland annat utbildning och särskilt tillstånd. Vid utbildningen lär man sig bland annat vilken skyddsutrustning som ska användas och hur man förhindrar dammspridning. För att företaget ska få tillstånd för rivning och bearbetning krävs bland annat att det finns skriftliga hanterings- och skyddsinstruktioner som visar hur arbetet ska genomföras på ett säkert sätt och hur man ska skydda sin personal. Läs mer om asbest på av.se. Fall. Fallrisker ska alltid undanröjas. Skyddsräcken, arbetsplattformar, arbetskorgar eller ställningar ska finnas när nivåskillnaden är 2 meter eller mer. De kan behövas även vid mindre nivåskillnader, till exempel om det finns vatten eller uppstickande armeringsjärn nedanför. Läs mer om byggnads- och anläggningsarbete, skydd mot skada genom fall, förebygg risken för fall på av.se. Belastning. Det ska finnas lämplig utrustning för att lyfta och transportera byggprodukter och annat material om det behövs. Hur bygget projekteras har stor betydelse. Så långt som möjligt ska manuell hantering, till exempel bärande i trappor, undvikas. Det gäller i planering och utförande att se till att tekniska hjälpmedel så långt som möjligt kan användas. Läs mer på av.se om manuell hantering och belastningsergonomi. Stress. En grundläggande åtgärd mot stress är att det finns ett systematiskt arbetsmiljöarbete på arbetsplatsen. Då kan man lättare fånga upp brister i arbetsmiljön. Det är också viktigt att ha tillräckliga kunskaper för sina arbetsuppgifter. Det minskar risken för påfrestning, ger trygghet och bidrar till god självkänsla. Kemikalier. Det är viktigt att allt arbete med farliga kemiska ämnen planeras och bedrivs så att exponeringen och antalet exponerade minimeras. Förpackningar och behållare måste vara märkta med uppgifter som behövs för att kunna identifiera riskerna. Läs mer om kemiska arbetsmiljörisker på av.se. Svetsning. Arbetsgivare ska se till att arbetstagare som arbetar med svetsning eller skärning har tillräckliga kunskaper för arbetet.
Arbetet ska planeras och utföras så att risken för att andas in svetsrök blir så låg som möjligt. Riskerna för brand eller explosion måste också förebyggas. Läs mer om smältsvetsning och termisk skärning på av.se. Damm. Det finns flera sätt att minimera dammnivåerna. Till exempel ventilatorer och miljöburkar som filtrerar inomhusluften. Vid bearbetning av material är det viktigt att maskinerna som används är försedda med utsug och kopplade till dammsugare. Det får inte utföras någon torrsopning med borste. Istället ska dammsugare, kratta, gummiskrapa etc. användas. Vid bearbetning av kvarts, borrning, slipning etc. ska åtminstone halvmask med P3-filter användas. Läs mer om kvartsdamm på av.se. Trafik. I första hand ska trafiken ledas om så att arbetet inte berörs. Varselkläder med reflexer ska bäras bland annat av den som dirigerar trafiken och av de som arbetar på platser som inte är avskilda från trafiken. Tunga lyft och maskiner. Det är viktigt att ta hänsyn till egenskaperna hos det som ska lyftas eller transporteras. Det är också viktigt att uppställda eller staplade produkter stabiliseras ordentligt så att de inte kommer i rörelse. De flesta maskiner tillverkade efter 1995 måste vara CE-märkta. Du kan läsa mer på av.se om användning av arbetsutrustning, maskiner och användning av lyftanordningar och lyftredskap. Tänk på att genom att tidigt planera och välja arbetsmetoder och hjälpmedel kan de flesta risker minimeras. Skyddsutrustning. Personlig skyddsutrustning. Skyddshjälm och skyddsskor ska användas om det inte är uppenbart onödigt. Annan personlig skyddsutrustning, till exempel ögonskydd, hörselskydd och handskar, ska användas när det behövs. Om trafik passerar förbi nära eller genom arbetsplatsen ska varselkläder med reflexer bäras, bland annat av den som dirigerar trafiken och av de som arbetar på platser som inte är avskilda från trafiken. Läs mer om användning av personlig skyddsutrustning på av.se. Räcken och fallskydd. Räcken. Räcken ska vara hållfasta och tillräckligt höga. 1 meter är i regel tillräckligt, men om de fungerar som takskydd kan de behöva vara högre. De ska ha åtminstone överledare, en mellanledare och fotlist eller vara gjorda på annat sätt så att de ger minst lika bra skydd. Säkerhetssele. När arbetet är sådant att det inte går att använda räcken, arbetsplattformar, arbetskorgar eller ställningar ska personlig fallskyddsutrustning användas. Tänk på att enbart midjebälte får inte användas eftersom det innebär stor risk för livshotande skador på inre organ om man faller över en kant och blir hängande i linan. Det ska finnas beredskap för att ta ner någon som har blivit hängande i sin sele. Skyddsnät. Ett skyddsnät får endast monteras under överinseende av en kompetent person. Gäller även byggnadsställningar och andra skyddsåtgärder. En sån person ska också kontrollera nätet innan det får användas igen om det fångat in en fallande person eller ett föremål som kan ha givit motsvarande påfrestning. Stegar. Hur ska stegar användas? Använd endast typgodkända stegar. En anliggande stege står säkrast när lutningen är 75 grader. Kontrollera så att glidskydden är i gott skick. Ta hjälp av någon som håller stegen. Du ökar säkerheten om stegen förankras i övre änden med ett spännband. Läs mer om råd för steganvändning på av.se. Undvik. Du ska inte använda en stege när du ska hantera något med bägge händerna. Du ska göra något som kräver att du tar i med kraft. Hantera något som är stort eller tungt. Du ska nå mycket högt. Du ska göra något som tar lång tid. Underlaget gör användandet osäkert. Hälften av alla olyckor där en stege är inblandad beror på att stegen glider rakt ut. Alternativ.
Ett alternativ till stege kan vara skylift, hantverkarställning, trappa med räck, rullställning, saxlift, fasadställning. Hantverkarställning är ett säkrare val än stege. Tänk på att fast monterade fallskydd alltid ska prioriteras före personlig fallskyddsutrustning. Arbetsmiljöplan. Byggnads- och anläggningsarbetet är ofta riskfyllt. Olyckor och arbetssjukdomar är dubbelt så vanliga bland byggnadsarbetare som hos andra arbetstagare. I Arbetsmiljöverkets föreskrifter, AFS 1999:3 med ändringar, om byggnads- och anläggningsarbetet finns 13 arbeten uppräknade som är så riskfyllda att det behöver upprättas en arbetsmiljöplan. Arbetsmiljöplanen är ett skriftligt dokument som ska upprättas så tidigt som möjligt i projektet. Läs mer om arbetsmiljöplanen på av.se. Arbetsmiljöplan. Innehåll. Arbetsmiljöplanen ska innehålla en konkret beskrivning av de särskilda åtgärder som ska vidtas för att förhindra olycksfall och sjukdomar när det gäller dessa 13 arbeten. Förutom att de särskilda förebyggande åtgärderna ska anges, ska arbetsmiljöplanen innehålla de regler som tillämpas på arbetsplatsen samt en beskrivning av hur arbetsmiljöarbetet ska organiseras. Det finns också andra tillfällen då en arbetsmiljöplan ska upprättas. Anpassning. Arbetsmiljöplanen ska också vara objektsanpassad för varje specifik arbetsplats inom bygg och anläggning. Används till exempel AMP-guiden som utgångspunkt för arbetsmiljöplanen är det viktigt att komma ihåg att dokumentet i sitt grundutförande enbart är en guide eller en checklista. Guiden behöver alltså bearbetas så att de specifika förebyggande åtgärderna klart framgår och i övrigt anpassas till byggnads- eller anläggningsobjektet innan den kan uppfylla kraven i regelverket. Uppdatering. Tänk på att arbetsmiljöplanen alltid måste hållas uppdaterad. Kommer det till några fler av de 13 riskerna under byggskedet eller om någon annan förebyggande åtgärd än den som finns redovisad i arbetsmiljöplanen kommer att vidtas, måste ändringar i arbetsmiljöplanen göras innan arbetena påbörjas. Tänk på att en arbetsmiljöplan för hela objektet ska tas fram redan innan byggarbetsplatsen etableras. Belastningsergonomi. Belastningsergonomi handlar om hur arbetsställningar, arbetsrörelser, fysisk belastning och andra förhållanden påverkar kroppens muskler och leder. Inom byggverksamhet uppger nästan var femte man, dubbelt så många som genomsnittet för samtliga yrkesarbetande män, att de drabbats av belastningsbesvär i rörelseorganen. Mot den bakgrunden är det viktigt att lyfta rätt, att tänka på arbetsställningen och att om möjligt variera arbetet. Till höger ser du en fördelning på belastningsskadad kroppsdel inom bygg 2006. Skuldra axel 22%, nacke 14%, arm 14%, rygg 20%, handled, hand, fingrar 11%, höft, knä, ben, fot 19%. Läs mer om ergonomi i byggbranschen, bedömningsmall och belastningsergonomi på av.se. Tänk på att bra arbetsmiljö inte bara är något som arbetsmiljölagen kräver, den är också lönsam. En motiverad och frisk medarbetare mår bättre och är mer värdefull än en som inte är det. Hur ska man lyfta? Så långt som möjligt ska manuell hantering undvikas. Det gäller både vid planering och utförande. Om manuell hantering ändå blir nödvändigt ska man alltid tänka på att lyfta rätt. Framförallt att fötterna ska sättas på båda sidor om föremålet, att man ska vara rak i ryggen samt att lårmusklerna ska belastas vid lyft. Föremålet bör hållas så nära kroppen som möjligt. För att minimera skaderisken, lyft om möjligt inom det gröna området. Tunga lyft bör undvikas i det gula området. Inga lyft bör utföras inom det röda området.
Lyft med benen. Och inte med ryggen. Lyft och vrid inte på samma gång. Vid sidoförflyttningar, använd fötterna. Håll förpackningen så nära kroppen som möjligt och använd om möjligt båda händerna. Tänk på att även om vikten är densamma så belastar en liten förpackning ryggen mindre än en stor. Vikten hamnar närmare kroppen. Användandet av hjälputrustning, till exempel olika sorters gripdon, gör det möjligt att avsevärt avlasta ryggen. Tänk på att den egna upplevelsen av arbetet ofta är en bra indikation på om en belastning är bra eller inte för kroppen och hälsan. Ensidigt upprepat arbete. Om ett moment repeteras flera gånger i minuten under flera timmar finns det risk för belastningsskador, men också andra faktorer påverkar effekten av ensidigt arbete. Arbetscykel. Arbetscykeln upprepas flera gånger i minuten under minst halva arbetsskiftet. Arbetet är ensidigt upprepat och därmed skadligt. Åtgärda snarast. Risken ökar än mer om någon eller några av de andra faktorerna också ligger i rött område. Arbetscykeln upprepas flera gånger i minuten under minst en timme av arbetsskiftet eller många gånger i timmen under minst halva arbetsskiftet. Förhållandena bör värderas närmare. Arbetscykeln upprepas några gånger i timmen. Arbetet betraktas inte längre som ensidigt upprepat. Arbetsställningar. Låsta eller obekväma arbetsställningar och arbetsrörelser. Arbetet är ensidigt upprepat och därmed skadligt. Åtgärda snarast. Risken ökar än mer om någon eller några av de andra faktorerna också ligger i rött område. Begränsade möjligheter att ändra arbetsställningar och arbetsrörelser. Förhållandena bör värderas närmare. Väl utformad arbetsplats. Goda möjligheter att variera arbetsställningar och arbetsrörelser. Arbetet betraktas inte längre som ensidigt upprepat. Handlingsutrymme. Arbetet är helt styrt av annat eller andra. Arbetet är ensidigt upprepat och därmed skadligt. Åtgärda snarast. Risken ökar än mer om någon eller några av de andra faktorerna också ligger i rött område. Arbetet är delvis styrt av annat eller andra. Begränsade möjligheter att påverka hur arbetsuppgiften utförs. Förhållandena bör värderas närmare. Goda möjligheter att anpassa arbetet efter sin egen förmåga. Inflytande över planering och uppläggning av arbetet. Arbetet betraktas inte längre som ensidigt upprepat. Arbetsinnehåll. Arbetstagaren utför en isolerad arbetsuppgift i en produktionsprocess, kort upplärning. Arbetet är ensidigt upprepat och därmed skadligt. Åtgärda snarast. Risken ökar än mer om någon eller några av de andra faktorerna också ligger i rött område. Arbetstagaren utför flera uppgifter i en produktionsprocess. Arbetsväxling kan förekomma. Upplärning för flera områden. Förhållandena bör värderas närmare. Arbetstagaren deltar i flera uppgifter eller i hela produktionsprocessen inklusive planering och kontroll, kontinuerlig kompetensutveckling. Arbetet betraktas inte längre som ensidigt upprepat. Tänk på att människan är byggd för omväxling och rörelse, inte för långvarig och ensidig belastning. Det finns därför inte bara en bra arbetsställning. Roller och ansvar. För att skapa en bra arbetsmiljö på byggarbetsplatsen är det mycket viktigt med förebyggande arbetsmiljöarbete och att alla aktörer tar sitt ansvar. Dessutom är det viktigt att de olika aktörerna samverkar och att byggnadsarbetarna medverkar i arbetsmiljöarbetet. Byggherren, roll och ansvar. Byggherren ansvarar för att upprätta dokumenten förhandsanmälan, arbetsmiljöplan och övrig dokumentation. Byggherren ansvarar för att utse en byggarbetsmiljösamordnare, kan utse sig själv, för planeringsprojektering
och en för utförandet av arbetet. Byggherren ansvarar för att utförandet av byggnads- och anläggningsarbetet samordnas ur arbetsmiljösynpunkt. Kommentar. Jag har tillsammans med byggarbetsmiljösamordnarna ansvaret för att arbetsmiljöfrågorna beaktas under hela projektet. Här ingår bland annat att arbetsmiljöplanen är uppdaterad. Läs mer om byggherrens roll i kapitlet Byggherre. Byggarbetsmiljösamordnaren, BAS, roll och ansvar. Byggarbetsmiljösamordnaren för planering och projektering, BAS-P, ska samordna projekteringen med avseende på arbetsmiljön och se till att arbetsmiljöplan och dokumentation upprättas. Byggarbetsmiljösamordnaren för utförandet av byggnads- och anläggningsarbetet, BAS-U, ska samordna arbetena ur arbetsmiljösynpunkt, anpassa arbetsmiljöplanen till hur arbetena verkligen utförs, kontrollera att arbetena utförs på ett ur arbetsmiljösynpunkt korrekt sätt och att arbetsmiljöplanen följs. Kommentar. Det är viktigt att jag har den utbildning, kompetens och erfarenhet som behövs för att kunna utföra mina arbetsuppgifter. Läs mer om BAS-P och BAS-U:s olika roller i kapitlet BAS-P och BAS-U. Tänk på att byggherren under vissa omständigheter kan överlåta hela sitt arbetsmiljöansvar på en uppdragstagare. Projektör, roll och ansvar. Projektörerna, till exempel arkitekter och konstruktörer, har inom ramen för sina uppdrag ansvar för att arbetsmiljön under såväl byggskedet som det framtida brukandet beaktas vid förberedelsen av byggprojektet. Kommentar. Tillsammans med byggherren ansvarar vi för att arbetsmiljöfrågorna tas upp tidigt i projektet och att förutsättningar skapas för en bra arbetsmiljö såväl under byggskedet som det framtida brukandet. Skyddsombudet, roll och ansvar. Om ett arbete innebär omedelbar och allvarlig fara för liv eller hälsa och arbetsgivaren inte genast undanröjer risken, har skyddsombudet rätt att avbryta arbetet i avvaktan på ställningstagande av Arbetsmiljöverket. Kommentar. Arbetstagarna ska i första hand hantera skyddsfrågorna tillsammans med sin chef. Om det inte fungerar ska de kontakta mig. Läs mer om skyddsombudets roll på av.se. Arbetsgivaren. Roll och ansvar. Arbetsgivarens ansvar för de egna arbetstagarna gäller alltid fullt ut, även om det samtidigt finns ett ansvar till exempel för den som utför projekteringen, för den som tillverkat en maskin som används i arbetet eller för den som är byggarbetsmiljösamordnare. Arbetsgivaren ansvarar också för inhyrd personal. Kommentar. Som arbetsgivare har jag alltid huvudansvaret för mina arbetstagares arbetsmiljö. Byggnadsarbetaren, roll och ansvar. Byggnadsarbetaren ska medverka i arbetsmiljöarbetet. Byggnadsarbetaren ska följa gällande föreskrifter och regler från arbetsgivaren och arbetsmiljöplanen. Byggnadsarbetaren ska använda de skyddsanordningar som föreskrivs av arbetsgivaren och arbetsmiljöplanen. Kommentar. Jag ska även påtala tillbud och olycksfall till min arbetsgivare. Arbetsmiljöinspektören, roll och ansvar. Arbetsmiljöinspektören arbetar för Arbetsmiljöverket. Arbetsmiljöinspektörens inspektionsbesök syftar till att stärka arbetsplatsens egen förmåga att förebygga risker samtidigt som arbetsgivaren får besked om vad som behöver göras. Arbetsmiljöinspektören beskriver eventuella brister i ett inspektionsmeddelande, brister som arbetsgivaren uppmanas att åtgärda. Om inte så kan Arbetsmiljöverket utfärda ett föreläggande eller förbud. Kommentar. Vi är gärna med och för en dialog om hur du kan förbättra din arbetsplats. Läs mer om inspektion på av.se. Tillverkare, importörer och uthyrare. Roll och ansvar. Tillverkare, importörer och uthyrare av tekniska anordningar har ansvar för att deras produkter är säkra.
Tillverkare och importörer av kemiska produkter och andra ämnen har ett liknande ansvar. Tillverkare, importörer och uthyrare ska också lämna produktinformation som behövs för att förebygga ohälsa och olycksfall. Tänk på att byggherren under vissa omständigheter kan överlåta hela sitt arbetsmiljöansvar på en uppdragstagare. Byggherren, den som låter utföra ett byggnads- eller anläggningsarbete, byggherren, ska under varje skede av planeringen och projekteringen se till att arbetsmiljösynpunkter beaktas när det gäller såväl byggskedet som det framtida brukandet. Utse en lämplig byggarbetsmiljösamordnare för planering och projektering av arbetet och utse en lämplig byggarbetsmiljösamordnare för utförandet av arbetet. Jag kan utse mig själv eller någon annan till byggarbetsmiljösamordnare. Även om jag utser någon annan så har jag fortfarande det fulla ansvaret för att arbetsmiljösynpunkterna beaktas under varje skede av planeringen och projekteringen. Tänk på att om inte avtal om uppdragstagare upprättats har byggherren alltid ett parallellt ansvar med byggarbetsmiljösamordnarna. Bas-P och Bas-U. I byggprocessen deltar ett flertal olika aktörer. Från och med den 1 januari 2009 är det krav på att byggherren ska utse två arbetsmiljösamordnare, Bas-P och Bas-U. Byggherren kan utse en fysisk eller juridisk person eller sig själv. Läs mer om vilken utbildning Bas-P och Bas-U behöver på av.se. Bas-P, byggarbetsmiljösamordnare, planering och projektering, kommer tidigt in i planeringsprocessen och har ett stort ansvar för att ett bra samarbete kommer till stånd och för att en arbetsmiljöplan upprättas. Hänsyn ska tas till arbetsmiljön både i bygg- och brukarskedet. Bas-U, byggarbetsmiljösamordnare utförande, övertar ansvaret för arbetsmiljöplanen från Bas-P och ansvarar för att den finns tillgänglig på byggarbetsplatsen och anpassas under arbetets gång. Bas-U ansvarar även för underentreprenörer för att obehöriga inte kommer in på bygget och i övrigt samordnar skyddsverksamheten. Tänk på att byggarbetsmiljösamordnaren ska ha den utbildning, kompetens och erfarenhet som behövs för att kunna utföra sina arbetsuppgifter. Om något händer. I händelse av fara bör alla på platsen alarmeras, veta hur de ska ta sig i säkerhet och få tillgång till första hjälpen. Brand. Brandredskap ska finnas och vara lättåtkomliga. Platserna där de finns ska märkas ut med skyltar. Om det behövs ska även branddetektorer och alarmsystem finnas. De kan behövas till exempel där brandfarliga ämnen används, där utrymningsvägarna är långa eller där ett stort antal personer uppehåller sig samtidigt. Lämpliga övningar ska genomföras regelbundet. Första hjälpen. Första hjälpen ska kunna ges. Personal som är utbildad att ge första hjälpen ska alltid kunna tillkallas. Utrymmen och utrustning för första hjälpen ska vara utmärkta med skyltar. Det ska även finnas anslag med telefonnummer till ambulans och räddningstjänst samt adress och om det behövs färdbeskrivning. Utrymning. Alla arbetsplatser ska kunna utrymmas i händelse av fara, till exempel brand. Alla ska snabbt och säkert kunna nå säkert område. Särskilt anordnade utrymningsvägar samt återsamlingsplatser ska vara markerade med skyltar. Dörrar för utrymning ska lätt och omedelbart kunna öppnas utåt i utrymningsriktningen. Nödbelysning. Nödbelysning av tillräcklig styrka ska finnas där särskilda risker uppstår vid strömavbrott. Om ljuset plötsligt slocknar, där arbete med till exempel byggsåg eller uppförande av byggnadsställning pågår, kan svåra olyckor inträffa om inte nödbelysning finns. Tänk på att arbetsgivaren är ansvarig för att alla anställda känner till hur första hjälpen och krisstödet är organiserat och anordnat.
Lagar, författningar och information. Vill du fördjupa dig i ämnet arbetsmiljö inom bygg och anläggning? Besök gärna av.se. Tänk på att under 2007 och 2008 anmäldes sammanlagt drygt 2300 arbetsolyckor med sjukfrånvaro och knappt 700 arbetssjukdomar. Avslutning. Du har nu slutfört den här kursen. Vi hoppas att du har fått en förståelse för vikten av att arbeta med arbetsmiljöfrågor inom bygg- och anläggningsbranschen, vilka regler som gäller och vem som ansvarar för vad. Ja, då var vi klara med utbildningen. Om du vill fördjupa dina kunskaper om arbetsmiljö kan du gå in på av.se. Tack för din tid!